Hej och välkomna till Dunderspelar. Och vi spelar ett spel som Andreas förklarade. Ja, du kan ju säga vad du sa om det här spelet. Jag skulle inte spela det. Andreas skulle inte spela det. Och nu är det jag som spelar det, men det jag menade det var att jag skulle inte ha laddat hem det. Alltså själv, det är gratis på Steam. Jag skulle kanske inte ha. Jag skulle inte ha laddat ner det. Kolla, man slår sönder en stol. Ja, men alltså typ det här spelet går ut på, det är att det här, nej men alltså man slår med en åra, det är typ det går ut på. Och vi måste varna att det kanske blir svart helt plötsligt, för att det här spelet har två olika rutor för meny och spel. Ja. Så att, och det förvarnar inte innan spelet stängs ner, så att vi spelar ju in själva spelet nu, så snart kommer det nog stängas ner. Det kanske gör. Men som ni hör så är det ju klickfest här. Så jag tänkte, eftersom det här spelet inte var det roligaste du har spelat, Andreas, så tänkte jag göra det lite roligare för dig. Vad hade du genom tänkt göra? Att trycka på slumpade frågor. Oh. Slumpade frågor på Ask och se vad du vill svara. Okej, här har du en slumpad fråga. Vad motiverar dig? Ja, inte det här spelet i alla fall, om man säger så. Okej, en till slumpad fråga här. Vilken var den present du fick senast? Ja, jag vet inte. Jag har ingen aning, jag vill se det här spelet. Ja, det är den finaste presenten. Ja, vi tar en ny då. Vilken låt hörde du senast? Är det någon musik? Det är musik i det här spelet också. Väldigt låg, väldigt. Vi har inte ens ställt in att det ska vara så här lågt. Det är bara nej, inte bara det. Ja. Okej. Hur gammal var du när du kysste någon för första gången? Ja, men shit, inte vet jag. Alltså, jag älskar hur Ask har så här lite så här, alltså det är så här lite åt den sexuella sidan, ja, det är det. På, när det kommer såna här frågor, för att Ask är ju en sån, alltså det känns som de bara, ja men vi vill locka till lite 14-åriga pojkar här. Ja, det vill vi. Vilket var ditt favoritprogram på TV när du var liten? Alltså, fuck. Jag vet inte. Jo, du måste svara. Barna i Bullerbyn. Nej, var det ditt favoritprogram? Nej, det var ju typ fem avsnitt. Det var sammanlagt favoritprogram. Det här visar ganska mycket vad det här är för spel, ifall man kan göra sånt här samtidigt. Ja, men alltså, titta vad det går ut på. Jag är inte säker på vart jag ska. Jag bara går, slår, rullar lite. Det här då? Höj ut! Sådär. Tolererar du värme eller kyla bättre? Kyla. Okay. Det kunde vi inte säga idag på inspelning. Jag tolererade inte kylan bra idag. Men värme tolererade jag ännu sämre. Du kan ju klippa in dig som skakar med händerna här. Ja, okej. Jag vet det. Du har det klippet. Eller? Ja, det har jag säkerligen. Ja. Föredrar du att vara själv eller i sällskap av andra? Ja, men vad fan är det för fråga? Det hänger väl på när det är. Alltså det här, alltså, är, så här... Det här det är liksom, svara nu. Ja, men just nu, nej, då vill jag vara i sällskap av andra. Men senare då, det här är ifall du sitter på toaletten och sprutar det. Okej, om jag sitter på toaletten och sprutar det, då vill jag helst vara själv. Nej, men alltså, det här är ifall du sitter på toaletten och har sprutdiarré och någon måste hålla upp håret för att du kräks jättemycket och du har långt hår. Ja, då vill jag gärna ha sällskap. Okay. Kanske, nej vänta, är... vill man ha det? Ja, det vill man. Det här är ju perfekt. Vad är ditt favoritljud? Mitt favoritljud? Ja, vänta, lyssna på det här. Det där är mitt favoritljud. Ja, okej, okay, det är sant det. Nej, det är... Jag ljög. Vilket är bäst, sanningen även om den sårar eller en lögn? Är det någon jävla sanning eller ganska? Det är sanningen alltid bäst. Alltid. Har jag lärt. Vi får helt enkelt göra så att ifall det här bara stängs ner så klipper vi bara in när du fryser av snö. Ja, gör det. Så får det vara avslutet på avsnittet liksom. Ja, men precis. Holy shit, den där kunde springa. Litar du lätt på andra? Ja, det gör jag. Här har vi någon som tappar byxorna snabbt. Va? Nej, jag vet inte. Vilken nation kommer vara mäktigast om 100 år? Det här känns som en Andreas fråga. Det känns som en Andreas fråga. Jag skulle säga, den är svår. Det står ju mellan USA och Kina. Mm. Står det, man vet ju inte. Nej, jag tror inte Indien kommer bli så mäktiga. Jag tror bara att de har mycket folk. Ja. Jag måste nästan säga USA. Tror du? Ja, alltså USA Kina eller Kina, jag vet Kina, men alltså USA spenderar ju mer pengar på sin militär just nu än vad resten av världen gör tillsammans. Men ekonomiskt kommer Kina vara mäktigast kanske? Ja, USA är inte så mäktig ekonomiskt, va? Nej.
Eller är det spawn point? Ja, det är skitsamma. Vilket djur tycker du är mest skrämmande? Jag vet inte, förmodligen så här litet skit som man kanske inte ser, typ en gift spindel eller skorpion. Fästing är äckliga. Ja, de är äckliga. Där var en fästing. Oh, en amerikan. Så vi ska inte vara sådana nu. Nej. Men jag frågar, jag har ju en amerikansk vän som heter George, så jag frågade, hur tror du att så här, omvärlden ser er? Ja. Och sa han, feta och dumma, tror du. Ja, men det är typ så. Vilken del av dagen är din favorit? Jag måste säga, vad ska man säga, mot eftermiddagen skulle jag säga. För då är man som piggast, man är mätt, men man kan ändå äta. Alltså, då är det perfekt. Du är inte trött än, du är inte trött från morgon, alltså det, ja. Jag älskar att sådana här frågor också. Är du rädd för att bli förälskad? Nej, jag är inte rädd för att bli förälskad. Vad, liksom, vad kommer hända om? Jag vet oj. Det här känns som typiskt en tonårsfilms fråga. Alltså jag är rädd för Christopher. Han bara lämnar mig i sticket. Och jag är inte redo för något sånt igen. Nu kommer jag aldrig att lämna honom. Christopher! Vilken bilresa var den längsta någonsin? Har jag klarat det? Eller? Ta inte exit än, va? Nej, jag tror det stängs ner då. Ja, då stängs det ner. Så vi ska väl avsluta det här avsnittet. Jag tar en till fråga, är det snällt. Okej, okay, men det var vilken bilresa som var din längsta som du någonsin? När jag åkte hemifrån Laxälv i Norge. Ni kan kolla upp, det ligger nästan högst upp i Norge. Och så till Västerås. Det kan ta ett tag. Det är jättelångt. Hur lång tid tog det? Jag vet inte. Någonstans mellan 17 och 19 timmar. Aj. Körde ni i sträck eller? Ja. Oj. Vi stannade en gång i Skellefteå. Oh. Det var vidrigt. Var det då du tog kort på renen? Ja, det var det. Oj, det var ju ganska nyligen. Det var ju somras. Kan du få in kortet på renen här? Det här kommer inte sluta om 15 sekunder. Ja, nej, okej. Okay. Vi hörs. Vilken typ av musik lugnar dig? Sån här musik. Okej. Hej svejs! Hej då!